Så där. Grafen till Andelgradsfunktionen går igenom de här tre punkterna. och Frågan är då går den också genom igenom den här punkten? Så Det första jag måste göra nu det är att hitta vilken Andelgradsfunktion är det som jag har som går igenom de här tre punkterna. Och I det här fallet så kan jag Antingen så löser jag det med ett ekvationssystem eller så hittar jag funktionen med hjälp av miniräknaren. Och I det här fallet så tänkte jag att jag tar och tar fram den via miniräknaren. Så vi får öva på det. Så Jag trycker Meny och så väljer jag Två statistik. Och så Sen så sätter jag in de här tre punkterna. och Nu ser ni att jag har redan information där. Så trycker jag F6. Väljer Delete all så raderas hela kolumnen. Delete all. Tar jag nästa kolumn och så sätter jag in mina X-värden här. 2 Minus 2 och 5. Sådär. Och så sätter jag in de Y-värden som hör ihop. 16 32 och 67. Sådär. Och så sen så trycker jag F6 två gånger tills jag kommer till kalk. Och så tryckte jag på Z så att jag har att x-värden är på lista 1 och y-värden är på lista 2. Så att det stämmer, så att ingenting har hänt sedan tidigare. Trycker på F3 och väljer andra grads eh, funktion. Sådär. Och Då får jag min andra grads funktion som y är lika med a till är 3. Så det blir 3x i kvadrat. b är 4, så minus 4x och så sen C är 12. Så här har jag min Och om den, här eller om den här kurvan går igenom den här punkten då måste jag ju få Y värdet 218 om jag sätter in X värdet 9 här. Får jag något annat värde än 218 så kommer inte den här grafen till andragradsfunktionen att gå igenom den här punkten. Så jag tittar på Y. 3 gånger 9 i kvadrat minus 4 gånger 9 adderat med 12 och så ser jag vad blir det? Så 3 gånger 9 i kvadrat minus 4 gånger 9 plus 12 det är 219. Så svar eh, grafen Går inte igenom punkten 9218. Grafen går igenom punkten 9218. 219 istället. Sådär. Så den här punkten ligger inte på kurvan.